Nya rekord i USA, ras för lastvagnar i Nordamerika och vinterns bästa aktier. Det är fredag den 3 oktober, klockan är 8.55. Det här, det är Börsfrukost. Jag heter som vanligt Jesper Norberg och vid min sida har jag som vanligt Daniel McPhee som ska hjälpa er genom morgonen och nattens nyheter. Vi kan väl börja med att säga att det är ganska nyhetsfattigt denna morgon, men jag noterar ändå att i USA så fortsätter börserna att stiga. Intel upp ytterligare 4%. Den amerikanska statsapparaten är som vanligt nedstängd. Inga jobbsiffror i eftermiddag. Det är lite trist, men sentimentet fortsätter att vara lika positivt. Vad är tankar kring det, Daniel? Ja, men det är vissa av de här områdena och jag tycker framförallt så är det extremt stora rörelser. Det har man ju sagt ett tag nu, men vi hade också Klarna igår som upp över 9%. Och man undrar ju liksom varför sker de här stora rörelserna, men det är ju enorma flöden. Man hoppar mycket i åsikter och tankar och vad man vill göra på börsen. Men fortfarande ser vi också att det finns en hel del sektorer som är ganska lågt värderade, så att man hör ju om det som rör sig mycket och går bra, men bakom där finns en hel del saker. Vi pratar liksom verkstad i Sverige, vi har ju liksom Essity, Volvo som vi kanske pratar om senare, lågt värderat, och en del finindustri som inte är något vansinnigt högt värderat, och återigen tjatig nu, men fastigheter är inte högt värderat, så att det är fortfarande ganska blandat tycker jag. Bra drag. Jag noterar också att amerikanska småbolagsindex Russell 2000 steg till all time high och gick generellt bättre än övriga index. Om vi tittar på nyhetsfronten då, som sagt inte jättemycket som händer, men vi noterar att det har kommit månadsstatistik från såväl Avanza som Nordnet. Avanza hade flöden som ökade med 13% jämfört med föregående månad, däremot ner 19% på årsbasis. Nordnet minus 12% i september jämfört med augusti, plus 55% på årsbasis. Kan man dra några slutsatser kring hur det ser ut för Avanza och Nordnet? Ja, men hög aktivitet. Man ser också utlandshandeln. Det är inte förvånande. Vi har haft Novo som har liksom rasat mycket och stigit kraftigt senare. Nvidia och amerikansk tech, vi pratade om tidigare, rör sig mycket. Det är liksom en dubbling i volymen för Avanza såg jag, och tittar man på nettoflödet i år på de här båda, då har vi liksom Nordnet i netto 60 om jag såg miljarder inflöden, och så har Avanza på ungefär 50. Det får man ändå säga att om vi pratat om lågkonjunktur och konsumenterna haft det tufft, netto så öser det in mycket pengar i båda de här bankerna. Det är svårt att säga något annat. Vi nämnde också i början om lastvagnar i Nordamerika. Den nordamerikanska marknadens orderingång för tunga lastbilar uppgick preliminärt till 20 800 fordon i september. Det visar orderingångssiffror från ACT. Jämfört med samma månad så är det en nedgång på 44%. När man däremot lyssnar på vad analytiker säger så är inte det här väldigt överraskande. City säger att det är till och med något bättre än väntat. Och Kepler säger att det inte är så svag statistik som befarat. Apropå positivt sentiment så kan vi också nämna att Hitachi, japanska industribolaget, konglomeratet, steg med närmare 10%. Detta efter ett samarbete med amerikanska OpenAI på temat att bygga AI-infrastruktur och att expandera datacenter. Drog även med sig andra teknikaktier. Otroligt vad det går bra för AI, Daniel. Ja, det är ju uppenbarligen enormt mycket pengar som flödar in i det. Det är ju någon form av hygien får man väl ändå säga numera. Sen kanske man inte tjänar pengar på alla de investeringar man kommer att göra. Men effekterna som det rasslar ner är ju enorma, och det har vi pratat om tidigare, men det är ju inte bara så att säga teknikbolagen som gynnas, utan det är någon ska ju bygga själva datahallen och annat kring den infrastrukturen, och folk får behålla jobbet. Men jag tycker Martin Blomgren har skrivit en briljant artikel på det här. Den går igenom just spilleffekten av de stora investeringarna som sker i datahallar. Datacenters får man säga. Vi har också glädjande nyheter från vårt kära Sverige. Inköpschefsindex för svensk tjänstesektor steg med 57,7 i september jämfört med 53,8 föregående månad. Det här är då från Swedbank Silf som har kommit med de här siffrorna. Otroligt starka siffror ändå.
Ja, tydlig återhämtning säger de, men också inte läsa in för mycket i de här siffrorna. Så att det är svårt att hänga med i allt som händer och det är bara att konstatera att nu när börsen går upp, vi fortsätter upp idag. Så att jämförelse på årsbasis, det är ju knepigt och även månadsbasis. Men att återhämtningen kan bekräftas i tjänstesektorn, det kan vi väl någonstans få göra den här gången i alla fall. Så är det, och som du nämnde så fortsätter börserna upp. Ser vi här i öppningen, OMXS30 ungefär upp 0,4. Vi noterar att Volvo då med anledning av statistiken från Nordamerika är uppe en dryg procent, vilket skulle indikera på att de här siffrorna är lite bättre än väntat. Vad har vi mer för någonting? Verkstad som gick otroligt starkt igår, lett av Atlas Copco, ser väl ut att fortsätta vara starkt. Atlas upp ytterligare en knapp procent. Hemnet har vi också ner lite grann. Det är Deutsche Bank som sänker riktkursen för Hemnet från 275 till 275, ska säga, från 295. Rekommendationen är behåll, upprepas. Vad ser vi mer i öppningen, Daniel? Nej, men det är lite som du är inne på. Jag menar, det är ändå otroligt med det stora uppstället vi fick inom lite finare delar av verkstadsindustrin. Du nämnde Atlas Copco, att det fortfarande är så att de håller uppe på de nivåerna och fortsätter även idag. Lite som jag tycker det ändå är ett tydligt tecken på hur viktigt det är att hålla koll på vad som ligger i de redan i aktiekurserna. Volvo håller sig högt upp idag trots då som man pratar om ett ras, vilket det faktiskt är om man tar på årstakten, en dubbling jämfört med förra månaden. Men vad hittar vi då i kursen? Jo, P 12-10 kanske på nästa år och en totalavkastning på 9%. Återigen, det har redan smugit sig på en osäkerhet och man vet att det kommer vara svagare än när man jämför mot förra året. Och det är inte konstigt något annat i livet när man vet att man har haft ett rekord eller ett bra år, att det kommer bli svagare. Och vet alla det, då blir det inget tryck i kursen. Och det gäller både upp och ner, och sen blir det värre än så här, ja men då kommer man få se det både i aktiekurserna och på multiplarna. Intressant. Det blir också intressant att se hur kommande rapportperiod blir som börjar snart. Jag kan rekommendera alla att titta på gårdagens börslunch där vi dissekerade tankarna kring det. Vi lämnar dagens nyheter lite grann och går över till det vi brukar kalla för Daniels tema. Oktober är knappt 3 dagar gammalt. Du och dina kollegor på Finansmagasinet har skrivit om era favoritaktier inför Q4. Vi kan väl börja med att titta på en lista på de 12 aktier ska det vara som ni har med. Och man kanske ska börja med att lyfta fram vilka som är nya på den här listan. Ja, men exakt. Så att det här är ju inte mitt tema utan det är vårt tema EFNs, och det ska ses som en inspiration för uppslag på vad som kan tänkas ägas kommande kvartal. Även om vi alla är överens om att aktier inte är varken ett kvartals eller ett års sport. Men Aleima tar vi in från Martin Blomgren där, Elinor Beckett, Knowit, John Mattsson, Lidingös fastigheter från Peter Hedlund, och jag själv då hoppas och vill tro ändå någonstans att VBG kommer släppa en tillräckligt bra Q3 och att det är tillräckligt lågt värderat och att balansräkningen är tillräckligt bra skick för att det här faktiskt ska kunna bli en ganska bra aktie kommande kvartal och förhoppningsvis år då. Så om du skulle välja en aktie för den här listan, vi vet ju att du gillar fastigheter, men är det VBG då som man ska lyfta fram? Precis, det är ju någonstans det nya som jag har tagit in. Jag tog faktiskt ut huvudstaden efter en totalavkastning i år på 7%, och enligt mig då så låg risk så att det är nästan bättre pengarna där än på ett sparkonto. Kanske lite aggressivt och naivt, men samtidigt så tycker jag nog ändå att VBG, som återigen då, det är låga multiplar, de är också exponering mot det vi fick nyhet om idag, alltså lastvagnar och anläggningsfordon. Men det som ser ut nu då, det största affärsområdet, MTS, ett tidigare förvärv 2016 från Ratos, det är alltså AC, klimatanläggningar till anläggningsfordon och bussar och allt möjligt. Där ser marginalen ut att bottna, att det är de som har haft problem. Aktien har kommit ner ganska mycket sedan förra sommaren. Och det gör att multiplarna har kommit ner. Och det här är alltså en nischad global världsledare. Och Anders Ekén som är vd där, han pratar mycket om det. De är vana vid tullar. Det har funnits tullar sedan 2018 på de produkterna, det vill säga delar av aluminium och stål. Så att parera tullar har de bra förutsättningar för att göra, även om man kanske inte alltid lyckas.
Bra Daniel. Vi ska avsluta med att säga att vi hade ju sett fram emot amerikansk jobbdata idag. Den kommer förmodligen inte komma med tanke på att den amerikanska statsapparaten är stängd. Noterar att Torsten Slok, chefsekonom på Apollo, säger att det är en extremt ovanlig tid. Arbetsmarknaden försvagas men alla andra indikatorer förblir starka och nu flyger vi i blindo. Lite grann som story of our life för dig och mig, Daniel. Tusen tack för att du var med den här morgonen. Jag vill flagga lite grann för att Börslunch är på plats 11.45. En trio gäster inte minst. Niklas Lundin, Handelsbanken, Herman Olsson, BMC och Neila Salkovic från Robur gästar. Missa inte det. Trevlig helg. Tack snälla, detsamma.